Thank you.
Falla och du tron vinner.
wieder das Brüß, bitters die weihende Friedspalmer süß.
ej för de starka i världen, men de svaga. Ej för krigare, men bönder som har plöjt sin jordlott utan att klaga, spelar en gud på flöjt. Det är en grekisk saga. Vem spelar på en pipa, en låt av gryningsluft, för himmelsk att begripa, höjd över allt förnuft? Vem äger lösenorden, flöjtvisans dolda text? Vem spelar på jorden för djur och växt? Vem är den gode herden som för sin flock i vall, och som med gräs förser den och toner av kristall? Vem går på betesängar i sommardagens kvalm och sover bland drängar på jordisk halm? Thank you.
Apollon bor i ett tesaliskt stall. Ej bär han lager kring sitt gyllne hår. Han sändes från Olympens gudahall, dömd att försörja sig som dräng ett år. Det bor en gud i ett tesaliskt stall. Bland tjänstefolket vandrar han förklädd. Längst ner vid bordet är hans sked och skål. Bland kreatur i ladan är hans bädd. Han äger inget jordiskt föremål. I herdekappa går en gud förklädd. Kring höstlig vaktelds bränder församlar han frysande får och sköter med kloka händer de djur som har sår. Hans sanna hem är sagan. Hans själ är lyra och dikt. Dock gör han utan klagan sin jordiska plikt. Välsignelse följer i gudarnas spår. Om kappan än döljer hans gyllne hår, så blomstrar den mark där han går. Han spelar för djuren som följer hans takt, för solen, för skuren i nyplöjd trakt, där döden förlorar sin makt.
Husbonden må vi prisa säll, Thessaliens monark. När han står upp vid hanegäll är han på helgad mark. Ty den som bland hans drängar bor och äter deras mat är solens herre, månens bror och stjärnornas kamrat. Vad faller över träden för silverglans vid pipans bröllopskväden och djurens dans? Vad är det för ett rike han kommer ifrån? Han som ej är vår like, men blott ett lån. Erinrar han sig fången vid äng och vik? En värld som är förgången, en glömd musik. Erinrar han sig lyra och jungfrukör, ett liv av helig yra som aldrig dör. Thank you.
än vandra gudar över denna jord. En av dem sitter kanske vid ditt bord. Tro ej att någonsin en gud kan dö. Han går förbi dig, men din blick är slö. Han bär ej spira eller purpurskrud. Blott av hans verkan känner man en gud. Den regeln har ej blivit överträdd. Är Gud på jorden, vandrar han förklädd. Tror du att fåren skulle beta i morgonglans på gräsklädd jordisk kulle om inte gudar fanns? Tror du att våren skulle binda sin blomsterkrans på alla dödas kulle om inte gudar fanns? Bjuder ett människoöga till stilla kärleksfest oss, kyliga och tröga som folk är mest. Lägger som himmelsk läkning för djupa själasår en vän, fri från beräkning, sin hand i vår. Synes en ljusglans sprida sig kring vår plågobädd. Då sitter vid vår sida en gud förklädd. Thank you.
Grattis Maria, en fantastisk konsert. Hur var det åt? Ja, tack så mycket. Det är ju roligt när folk tycker att det har gått bra, och det tycker jag själv också. Det är väl så att man får en idé om ett verk man vill göra, och då måste man jobba långsiktigt och en bit i taget. Och sen så mot slutet så är det dags att sätta ihop det med orkester och solister. Och det är ju alltid spännande, man vet aldrig riktigt hur det kommer att gå då. Men jag brukar alltid förlita mig på att det kommer att gå. Dels beroende på musiken har ju en egen kraft, så att det bär i regel. När man sätter ihop så här många goda sångare och orkestermusiker, så kan man förlita sig på att musiken i själv lever. Och det gör den verkligen. Den här musiken är underbar att jobba med. Så att, och du är nöjd med solisterna? Ja, jag är jättenöjd med dem. Erik har jag inte jobbat med förut, så det var en upplevelse. En väldigt vänlig och optimistisk man som tyckte om kören och musikerna. Och Gunnel har vi haft förut, så henne känner jag ju. Och hon gör alltid fint ifrån sig. Vad sa de här stora artisterna efteråt om kören? De berömde kören jättemycket. Verkligen. Och de är ute mycket och sjunger, så att det var verkligen vad de menade från hjärtat. Det är roligt. Tack alla körsångare. Ja, det är ju det att man får dels gemenskap med kamraterna, och sedan så får man utveckla sig sångmässigt och lära sig nya sånger hela tiden och kunna hålla stämman på rätt sätt. Och hur kändes det under konserten nu förklädd Gud? Jag tyckte ni sjöng så fantastiskt bra. Det kändes mycket bra, och vi sjöng ju bra. Det håller jag med om. Tack. Ja, Björn, först gratulerar vi ju så mycket på din 70-årsdag. 70? Jag är aldrig mer än 25, det har aldrig varit. Okej, bra. Ja, jag tycker det är ganska fantastiskt att få vara med i en kör och sjunga och vara med på övningarna och känna att man kommer framåt hela tiden och lära sig nya saker och så. Att det kommer folk att lyssna på en när man sjunger, det tycker jag är en härlig känsla. Ja, men det blir en avkoppling och sätta sig i bilen först och åka in på övningen och så öva och åka hem efteråt. Det är avkopplande. Margareta, hur tycker du det gick för Marie under konserten? Det gick alldeles utmärkt. Hon är en van och duktig ledare. Så hon inspirerar oss och peppar på. Och känslig för att vi ska sjunga rätt. Och sen likaså när vi ska öva in stämmen är det väldigt bra. För den går ju ganska högt för klädd Gud. Ja. Och då är det väldigt bra att få träna den ordentligt. Tack. Så den var väldigt intressant att sjunga den här. Jag uppskattade både musiker och främst så tyckte jag det var fantastiskt att vi kunde få ha Eriks idén här. Och njuta av hans sång också. Och att vi kunde få sjunga tillsammans med honom. Det uppskattar jag väldigt mycket. Och sen är jag ju mycket nöjd med i övrigt framträdandet. Ja, det kom ju ganska många och lyssnade. Varför tror du de kommer? Ja, jag tror att många av dem har hört förut, så de vet vad det är. Och att Maria är väldigt duktig att leda oss. Och att det blir fina framträdande när vi gör något sådär ordentligt stort. Det var helt otroligt det här som vi fick göra för klädd Gud nu då. Hur länge har ni övat inför det här? Vi hade några övningar före sommaren, så vi började någon gång i maj. Sen hade vi uppehåll över sommaren. Och sen startade vi direkt i hösten igen då. Efter ett sånt här storverk, känns det som ni orkar bara från början med ett nytt verk och göra någonting nytt nästa gång? Absolut. Vi gör alltid nya grejer, tycker jag i alla fall. Det är alltid en utmaning att liksom sätta händerna i något nytt, stort verk. Sådär. Jo, jag var faktiskt bortrest de 2-3 veckor innan den här konserten och hade varit med på övningarna innan. Men sen så var jag liksom inte med på de här slutövningarna. Jag tyckte det var enormt mäktigt då när vi kom till kyrkan och övade det här genrepet. Det var en sån stor mäktig kör och stor orkester. Det var fantastiskt verkligen. Och sen hade ju Marie en
otroligt tjusig frisyr. Det hoppas jag att alla såg. Ja. Bra. Åke Molin som sjunger i basstämman. Och Björn Nordström, också bas. Lars Arnemar som sjunger i tenorstämman. Margareta Fransson i sopranstämman. Ulla Karlsson sjunger i altstämman. Majvor Bengtsson sjunger också i altstämman. Och Johanna Sjölander, också hon alt. Och vad sjunger du själv om du sjunger? Jag sjunger alt 1 om jag nu sjunger i kör. Hon är där trivs allt. Jag. Vad sa du? Hon är vårt allt.